Jag heter Sofia Karlberg. Jag är 19 år gammal. Jag bor i Stockholm och jag startade en YouTube-kanal 2010 när jag var 13, där jag började lägga upp lite låtar jag sjöng. Men jag tog det inte jätteseriöst då, utan det var inte förrän 2014 som jag kom i kontakt med ett producentteam och vi bestämde oss för att lägga upp covers som tidigare, fast bra covers. De låtar som jag har gjort som har fått mest uppmärksamhet är Crazy in Love med Beyoncé, 50 Shades of Grey-versionen. Och sen har jag spelat in Take Me to Church. Just nu så har jag snart 1 miljon prenumeranter och 120 miljoner visningar. Jag tar studenten nu i vår och efter det så är väl planen bara att släppa egen musik. Det är ju det som har varit målet liksom sen första början med att jag startade den här kanalen. Jag vill ju att folk ska veta vem jag är för att jag sjunger mina egna låtar liksom. Så att det är ju ett steg framåt mot det. Så jag vill bara göra musik och släppa musik. I look instead so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride is the one to blame. Yeah. 'Cause I know I don't understand just how your love can do it no one else can.